Tjena! Domare! Ja, alltså, jag håller på att städa lite nu så det är lite stökigt här, men det ska ju, tanken är att det ska bli lite renare då efter jag har städat. Så. Ja, vi... Ska jag säga, jag flyttade in 3 veckor sedan ungefär. Jag bor ju i Hultet 2. Jag är väldigt nöjd med det rummet jag har fått. Och jag är väldigt nöjd med mina grannar och mina människor jag har intill mig. Närhet och gemenskap är en väldigt viktig faktor i mitt liv. Och den tycker jag har fyllts nu när alla mina trevliga människor och kompisar, det vill säga vänner, kallar det vad du vill, när de är nära hos mig. Han bor här på Hultet tillsammans med mig, Kalle, Bob och Sylten. Och han... Han mest finns. Han är en väldigt trevlig person som jag håller mycket av. Ja. Installerat lite mysbelysning ifall man får en tjej på rummet. Ja, det här är alltså då Hultet. Det är det här jag bor. Vackert hus tycker jag. Det är fint med taket att det går ner så tycker jag. Jag har ganska många intressen. Jag tycker om film då, som sagt, eftersom jag pluggar film. Och så tycker jag om teater, eftersom jag pluggar teater. Jag tycker däremot inte om matematik. Jag har pluggat matte då tidigare, men det är ingenting jag har fastnat för, om man säger så. Jag tycker väldigt mycket om... Jag är en jävel på fotboll också. Och korgboll. Basket. Kallar man mig för. Men det är, ja, jag säger korgboll. Kast på liten korgboll. Det är väldigt många olika intressen. Jag tycker mycket om att springa också. Springa långt. Gärna på stränder. Med min hund. Douglas. Hallå? Hallå. Hej! Hej! Hur är det? Jo, det är fint. Det är fint. Går det bra? Det går bra. Ja, det går bra. Det är alltså min närmaste vän Pippi. Mm. Det är jag. Så jag kommer till med mig idag. Jaha, filma lite. Okej, varför? Är det någonting, jag vet inte, men det är någonting som ska... Någon dokumentär, tror jag. Jaha. Alltså, vi går ju way back, liksom. Vi är ju så här, jag menar, vi har varit i krig tillsammans. Vi har liksom sett soluppgången tillsammans och liksom... Varje gång jag tänker på Blakon så känner jag bara lycka, vänskap, brödraskap liksom. Jag kan inte riktigt sätta ord på det. Jag gillar Blakons styrka och framåtanda. Liksom. Han är som en slags klippa. När man känner sig osäker så är det bara att greppa fast vid honom och så vet man att det löser sig. Liksom. Jag måste säga att jag tycker nog om Blakon. Och jag håller nog fortfarande om honom. Eller av honom.